Israel vann även året därpå, 1979. Vad heter den låten? Apotitoti. tänk inte nu. Israel. Vänta. Halleluja. Det gäller att tänka. Du får en poäng. Ja, grattis. Jag hjälper till, jag sa ju bara tänk. Och det får man ju göra faktiskt i Diggiloo, man får tänka. Hörrni mina vänner, vi ska få njuta av en tidig Pernilla Wahlgren, närmare bestämt från programmet Rassel 1984. Njut nu. Vad heter låten, Pernilla? Nu har det tänt. Just det. Och Björn och Gabriel, Pernilla satsade tidigt på sin musikaliska karriär. Och min fråga är, vilken skola gick hon i? I Stockholm. Du menar hon var riktigt liten? Ja, när hon var riktigt liten. Förmodligen Adolf Fredrik. Det är rätt svar. Yeah. Det är rätt svar. Adolf Fredrik, där gick även Carola. Och Lisette gick också där. Varför väljer han Adolf Fredrik? Kort svar. Vi gillar att sjunga antagligen. Musik. Det är en bra skola. Mycket bra. Det förstår man med tanke på alla talanger som har fått sin plantskola därifrån. Nu ska vi se vad om Pernilla och Lisette med hjälp av minnet eller fantasin kan berätta vad som hände sen. Vi visar ett inslag från Melodifestivalen 92. Och det gäller att tala om vad som händer efter det att vi stoppat bandet. Det är så här nämligen att tonen den ska vara mellan näsan och underläppen. Ja. Det är väldigt svårt på dig för du har ju mustasch och den kommer att fastna. Den kommer att fastna. Jag vet. Du vet? Handen åker av. Han tappar den alltså. Den åker av. Mustaschen. Han har en lös mustasch. Den åker av. För att han har... Raka sig. Han har rakat sig alldeles... Här får ni en poäng. Och så här såg det ut. Demaskeringen kom. Du har ju mustasch, den kommer att fastna där. Ja, men den kan jag ta bort. Det är inga... Jag kan ta bort den. Ja, men skoja med mig. Jo, men det är klart. Om du vill det så är det klart att jag kan ta bort den. Det är inga problem. Ja. Ja. Bra! Bra minne! Ska jag säga varför jag visste? Jag har precis fått en liten bebis, min första tjej. Ja. Och jag satt och ammade och åt banan. Och ser det här. För jag sitter i bakhuvud, för jag är ju med det här året. Ja. Och med att jag sitter så här. Så jag kommer ihåg att det var någonting med mustaschen som åkte av. Okay. Och så att jag ammade. Du satt i the green room med lilla bebisen. Precis. Okay. Pernilla och Lisette. Här kommer en inledning. Don't you smash leave me. Visst var det look-alike även där. Ja, otroligt likt. Ni får en lika tvärsäker poäng som Gabriel och Björn. Jag frågar er om årtalet. Då måste vi resonera lite. Det måste vara innan de vann. Ja, innan 74. Ja, men de vann ju... Ring var också med. Ja, fast den... Var de med 3 år idag? Nu gör som ni gjorde i början. Tänk. Ja. Men det tänk inte för länge. Ja. Ska vi säga 73? Är det svar? Ja, det är vårt svar. 75. Det var efter. 75. Efter Waterloo var detta. Björn Gabriel, en vers. Okay. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. La la la, jag har da. Nej, jag har ingen aning. Sådär va? Ingen vet. Jag tycker att ni ska sjunga nu. Ingen vet, hemlighet. Nej. Det är kolsvart. Kan du, ja. Det är svart. Ta vid refrängen. Jag vill vara din, Margareta. Bara din, Margareta. Och så här såg de ut, Sten och Stanley. Bara din, Margareta, står här vid din dörr, kär som aldrig förr, men vågar inte
får ni. Ja, yes. Årtalet var... Ja, det där var en 76. Nej. Det var en 76. Det där var en chansning. Det var en chansning som gick hem, jag lovar. Kom igen, ni har ytterligare en chans att fulla okay. poäng. Här okay. kommer ett intro. Det vackraste jag vet är att se dig när du sover. Du ligger där bredvid och jag känner att du är så snitt. Ge oss Cecilia Wennerström bort. Det vackraste som finns är att vara någon annan. Poängen är klockren och nu kommer vi till det lilla årtalet. Gissa på 97. Då går frågan fel. Tyvärr går inte årtalsfrågan över. Vi kan säga ändå. Vi kan säga ändå. Ni får säga ändå. 95. 95. Bestämmer. 95 är rätt. Det blir ingen poäng utan jag har poängen utdelad och jag tycker ändå var strålande sånginsatser.